Hallå och välkomna till kanalen som idag kommer att ta upp det här med att tvätta sin husbil. Och jag kommer att berätta hur jag gör och det finns ju 1000 olika varianter på hur man ska tvätta sin husbil. Och det finns lika många svar som du ställer frågor som det finns husbilsägare på vad som är bra och vad som är mindre bra och vad som är bäst och vad som är sämst. Men jag tänker slå hål på ett par myter idag faktiskt som jag läser på en del forum som säger att det här är det bästa, det här ska du köpa, och jag ser att på mässor säljs det kopiösa mängder utav det. Och jag tänker ta varna lite grann för dem där och berätta varför jag varnar för dem. Och sen kommer jag visa på hur jag tvättar min husbil och sedermera sen då polera husbilen för att få ett bra resultat. Det är det den här filmen kommer att handla om. Så är ni intresserade av hur jag gör så sitt kvar så ska jag berätta precis allting för er. Så där. Ja, till att börja med så behöver vi ta och göra rent bilen. För att när du har varit ute och åkt med bilen eller du inte har tvättat bilen på länge, så det räcker med att den står still på din uppfart eller till och med inomhus, så kommer bilen att bli smutsig. Alltså lacken kommer att oxidera och samla på sig smuts. Så det viktigaste du ska göra är att tvätta husbilen. Och det finns ju olika sätt att tvätta en husbil på. Till att börja med, skölj av bilen med vanligt vatten. Och här så finns det lite olika skolor. Det är de som snackar om att man ska använda högtryck, man ska inte använda högtryck, man ska bara använda vattenslangen i trädgårdsslangen och så vidare. Jag säger så här, använd högtryckstvätt under förutsättning att du kan ställa ner trycket och hålla lite avstånd. För att en högtryckstvätt som inte du kan ställa trycket på, där kommer vattnet att skjutas i högtryck in mot skarvarna och pressas in. Och det skulle jag säga att har du ingen möjlighet att ställa ner det så att det blir mycket svagare tryck på, då är det bättre i så fall att använda den vanliga trädgårdsslangen. Och den fungerar alldeles utmärkt. För att ska du göra rent så handlar det inte bara om att blåsa bort smutsen med högt vattentryck, utan det handlar också om att bearbeta ytan med mekaniskt, och det är det du kan göra med till exempel en tvättsvamp eller en tvättvante eller vad det nu kan tänkas vara. Men vi ska ta det här stegvis. Jag har ju nu tvättat den här bilen och jag ska berätta hur jag har gjort. Jag har använt någonting som heter Autoglym, någonting som heter Polarserien, som består av en blast, wash och en sil. Och jag har använt de 2 första stegen här gjort. Så att först så sköljde jag av hela bilen så att allt lössittande grus, lössittande smuts, allting som fanns på bilen har jag sköljt av. Därefter så sprutade jag på den här blasten med en speciell spruta som gör en skumspruta som gör ett skum som lägger sig, alltså hela bilen ser ut som en stor snögubbe. Så ligger det på några minuter, ungefär 10 minuter, en kvart ungefär. Och så ser man att smutsen lättar ifrån ytan och ner i skummet och lägger sig längst ner. Det steget gör ju egentligen bara att man har fått ett medel på som gör att det som kanske inte följde med första gången man sköljde försvinner. När jag sköljer av detta sen så är det ju den mekaniska tvättningen, och då använder man till exempel en tvättsvamp eller en tvättvante. Och här så läser jag jättemycket på hur man ska tvätta bilen, vilket medel man ska använda. Och det finns en uppsjö med medel ute på branschen. Och ett medel jag faktiskt vill varna för, det är nästan så att jag sticker ut hakan lite grann när jag säger detta. För det säljs kopiösa mängder av det, och det heter Abnet. Jag vet inte hur många gånger jag har sett både annonser och affischer och mässor bjudande på det här Abnet. Ja, det är ett alkaliskt rengöringsmedel, ett avfettningsmedel, inte petroleumbaserat, alkaliskt, som man sprutar på bilen och sen så, eller använder det i sin hink för att tvätta bilen.
Jättebra, absolut. Ta bort mossa och annat sånt skräp som är då naturligt som har fastnat på bilen. Men det man inte berättar om det här medlet, det är det att låt säga nu att du har gjort en vaxning på din bil här tidigare. Du har lagt timmar på att vaxa den, du har ett skydd på den. Och sen så tycker du på våren att nej, men nu är det nog dags att tvätta bilen. Och så tar du fram det här Abnet, sprutar på det. Det detta gör det att den löser till och med upp det vaxet som du har, det grundskyddet du har. Så har du polerat en gång, du har vaxat, ta på detta, då är allting borta. Så jag vill lägga ett varningens finger för detta Abnet. Har du däremot ingen polering, inget vax, den ser för jävligt ut ytan. Ja, men varsågod, använd Abnet i så fall, för det tar bort den här mossan och de här insektsträffarna och alltihop. Alltså de tar bort det gör den. Men den tar bort mycket mer. Alkalisk avfettning. Den andra som vi är vana vid att lära oss använda, det är den här. Nu är det här från en OKQ8, men den ser ut likadant. Detta här är avfettning som är alltså petroleumbaserat. Och den tar ju bort till exempel asfaltsfläckar eller sånt som har fastnat, olja, sådana här saker. Det är det som den här tar bort. Och det finns någon liten tumregel som säger det att alkalisk, petroleumbaserat, och då är det att lika löser lika. Så har du till exempel då mossa, då är det denna. Har du olja, då är det denna. Men likaså, de här gör samma sak. Båda två gör exakt samma sak. Sprutar du på det här på en redan polerad, vaxad bil med detta, så försvinner vaxet. Jobbet får du göra om. Ja, säger väl en hel del. Jag säger inte att de är dåliga, någon av dem. Men man förklarar inte när man säljer dem effekterna när du använder dem. Det är det som är det. Och jag vill säga att jag sticker ut hakan lite grann faktiskt och påpekar detta. Men de som säljer såna här, ställ frågan till dem så får du se vad du får för svar. Jag vet vad jag får för svar, för jag har gjort massa tester av det här. Vad som försvinner på ytan när du sprutar på de här grejerna. Så hej då med dem! Jag läste för en tid sedan, för några veckor sedan, läste jag i ett forum när någon ställde frågan vad ska jag använda för medel när jag tvättar min husbil. Och då höll jag nog på att baxna. Då var det varken Abnet eller avfettningsmedel. Då var det diskmedel. Alltså diskmedel har en uppgift. Den ska ta bort smutsig matrest och grejer från ditt porslin hemma. Den är inte anpassad till att ta på en bil eller en husbil. Den här löser fett. Precis ungefär som både den här alkaliska avfettning Abnet och den här från den här Q8-macken, alltså avfettningsmedel, petroleumbaserat. Den här löser inte heller, för den här tar också bort det som du har gjort innan, polering och dessutom så när du använder detta så torkar det ut materialet. Så har du detta på gummilister till exempel eller något liknande, så torkar det ut materialet. Fick större sannolikhet att vi får självsprickor och grejer i det. Så diskmedel, big no-no. Det ska du ha när du handdiskar dina matrester och ditt porslin när du har ätit middag, om du har diskmaskin det vill säga. Så hej då med den också. Så, vad använder jag? Och det är säkert någon som kommer att skriva en kommentar och säga att det där kan man visst använda. Ja, gör det då, men om ni inte vill ha det resultatet som jag nu har berättat om så ska ni inte använda det. Ja, jag använder någonting. Självklart så använder jag ju Autoglims grejer. Jag ska säga det, ja, jag har fått frågan. Är det dyrare? Ja, det är det. Är det bättre? Ja, det är det. Och du gör ju ändå jobbet, så varför ska du i så fall göra jobbet 2 gånger med halvtaskiga material eller medel? Skaffa riktiga grejer så vet du att du får bra resultat och att det funkar. Och istället för att använda Abnet och såna här grejer så använder jag detta som heter Caravan Motorhome Cleaner. Det här är ett alkaliskt avfettningsmedel som tar bort mossa, men det tar inte bort det befintliga skyddet du har. Har du polerat bilen, har du vaxat bilen, så ta inte det här bort. Och det här sprutar man på och sen låter du det verka och sen så kan du börja tvätta. Så att innan du liksom börjar och gnugga med din tvättvante eller vad det nu kan tänkas vara, tvättsvamp, så sprutar du på detta och sen så låter du det verka och helt plötsligt så kommer det
blir lättare att det lossnar helt enkelt. Bra grejer. Men då säger du så här, men Peter, jag har ju fått olja på min eller asfaltsfläckar eller något liknande. Ja, då finns det faktiskt ett annat medel som också från Autoglym som heter Magma. Som från början faktiskt är till för att göra rent dina fälgar. Som tar bort bromsbeläggningsdamm och olja och fett och grejer. Det här kan också spruta på lacken, framförallt runt hjulhus eller där du vet att det sprutar upp eller något liknande. Det här löser i så fall bort de bitarna som asfalt och olja och sån här grejer. Och om man ser man har detta, man är inte säkert man ser det, men sprutar du detta på en fälg till exempel, så väntar du några minuter och så kommer fälgen att förvandlas i en röd färg. Så den här skiftar i färgen. Och har du fått rött, då vet du att här är det smutsigt. Så bra skit, bra grejer. Kan användas på lacken också. Precis som det är. Så de här två brukar jag kombinera innan jag börjar schamponera bilen. Helt enkelt. Bra grejer. Och sen då. Jag hade ju som sagt tvättat den här med Polarserien. Jag hade kört på den här blasten. Jag hade sköljt och alltihopa. Men nu ska jag mekaniskt gå på och bearbeta ytan. För det här är ju smutsigt, det behövs ju också bearbetas. Och här finns ju någonting som heter schampo och det är det man ska använda. Och då en tvättsvamp eller en tvättvante. Hink, gärna 2 så att du kan skölja ordentligt många gånger. För att skulle det vara så att du tvättar och sen finns det lite grann grus eller någon smuts eller något liknande som du får med. Då vill du skölja ganska ofta så att du inte får med det här smutset när du fortsätter tvätta. För då kan de här gruskornen skapa repor. Och det vill du absolut inte ha med ju. Så skölj ofta, en med rent vatten och en med tvättmedlet i. Så att det liksom hoppar runt i detta. Jag använder faktiskt en relativt ny produkt när jag som shampoo. Kom väl förra året igen ifrån Autoglym. Som heter Ceramic Wash and Protect. Som har ett keramiskt skydd också när jag tvättar. Kan väl tyckas vara lite i överkant att man ska använda ett sånt. Men jag tycker det här är jättebra. För är det så att jag inte ska polera, jag inte ska vaxa, då tycker jag det här är ett bra tvättmedel. För att det lämnar lite rester på sig. Och det kan man säga att alla Autoglyms produkter som de har, det är ungefär som att, nu vet jag inte hur ni är duktiga på att sminka, ni som sitter och tittar, men man lägger ju en botten, man lägger en foundation som det heter, man lägger en grund och sen lägger man massa mascara och rouge och allting uppe på. Man lägger ju lager på lager för att få den här effekten. Och Autoglym gör exakt samma sak. Så har du börjat så lägger du på ett nytt lager och ett nytt lager och till slut så får du ett väldigt bra skydd på din bil som är smutsavvisande som gör att det här inte fastnar. Bilen är nu tvättad. Den är helt tvättad, precis som den är. Den här är tvättad. Jag tänkte faktiskt att efter min långa session här nu om hur man tvättar husbil finns film på när vi tittar på Polarserien som jag gjorde för några år sedan. Som ni kan gå bak i bilvårdsspellistan och titta på. Nu är den tvättad så nu ska vi polera. Så jag börjar förbereda för polering så sitter ni kvar så är alldeles strax tillbaka. Sådär, nu är bilen torr efter att vi har tvättat den. En liten tumregel när du jobbar med bilvård generellt är att försöka alltid arbeta i skugga. För är det så att du står i solen så riskerar det medlet du lägger på att torka in och då gör det ju inte sin effekt. Så har du en skuggsida som i mitt fall, på andra sidan är det väldigt mycket sol, så vänder jag helt enkelt bilen så att jag har skuggsidan utåt. Men nu är det alltså dags att polera. Och det här är vanliga vinyler som de flesta husbilar har. De här är inga problem att polera. Så det är för att få lite glans i dem också. Kanske hamnar lite smuts och grejer eller ojämnheter eller någonting liknande kan man polera. Däremot den här svarta, om ni kommer lite närmare här så ska ni se. Den här är också en slags vinyl, men det är struktur i den. Det är nästan som kolfiber, lite reflexartat. Och är det så att man vaxar på detta eller polerar på detta, då får man sånt som den förra ägaren har fått här. Ni ser att det blir vita kanter eller sådär. Och det här ser inte så snyggt ut ju. Jag vet inte. Ja, jag gillar det inte i alla fall. För det här ska vara svart, det här ska vara vitt. Det ska inte se ut sådär.
Så då använder jag en lite dyrare maskeringstejp. Inte den här standard A som när man väl har satt dit den så har man ett helvete att få bort den. Detta här är mer en maskeringstejp som målare använder. Och den finns i olika bredd. Så följer ni med mig här vid så kommer jag nu och maskera. Det här är lite pilligt är det. Men det gör ju det att när du polerar här nu så råkar du komma över kanten så blir det ju inte som det där vita. Och så får man ju då bestämma. Nu hade jag bara den smala tejpen. Så man får lägga 2 stycken så här. Så. Och över där kommer jag inte över när jag sen polerar. För det är det som är nästa steg. Men jag räddar den här svarta vinylen nu, kolfibervinylen som det ska föreställa. Och får såna här fula vita kanter på detta. Och det innebär att jag kommer att ta och maskera hela detta ytan. Alla bitar som är i det här svarta. Innan jag kan börja polera. Det tar en liten stund. Lite pilligt. Men resultatet blir mycket, mycket bättre. Så jag fortsätter tejpa och ni sitter kvar helt enkelt. Jag har en liten kaffepaus för att jag har maskerat färdigt. Tack Lena för kaffet. Det var okej, ja. Jag har nu, som ni kan se nu, tejpat den vinylen som kan ge det vita som sagt var. Och det kan vara så också på era bilar att ni kan ha sån här svart, alltså som i vårt fall handtaget här. Det här är inga problem, men det kan vara väldigt mycket struktur på ett sånt här svart som kofångare och grejer och då får man ju tejpa dem också för det lämnar också rester. Den här klarar faktiskt, för den har sån glatt yta så den klarar faktiskt poleringen, gör den. Men i annat fall så är hela det svarta nu tejpat så att jag inte ska få såna här vita ränder. Och tejpen, den här maskeringstejpen försvinner väldigt lätt när jag är färdig. Så att det gör ingenting att den sitter ett par dagar utan problem. Så att, men det är dags att börja polera. Och jag tänkte vi skulle börja här nere på dörren. Och det här kan ju vara svårt att se i kameran. Men känner jag här nu så känner jag att det är en sträv yta. Det här är så kallat oxiderat. Det är rent det finns ingen smuts för det är ju borttvättat. Men jag känner ändå att här finns det finns inget vax på denna sidan här alls. Den är vit på ögat sådär, men det finns liksom inte det här lystet. Jag tänkte vi skulle om du tittar lite närmare på den där så ser ni hur den här ser ut. Och visst, man kan ju nästan se att det är en skugga där jag är. Men i veckan så har jag ju fuskat lite grann. Så ni kan följa med mig här så kan ni ju se hur det ser ut här bak. Den här är helt klar den här. Och om du tittar här lite snett så ser du till och med att det speglar sig så att vårt hus syns ju i lacken. Jag vet inte om det är svårt att se men ja, ni ser att där är ju vårt hus som speglar sig i lacken. Och den här är då polerad. Det jag ska alldeles strax visa. Och sen är ju den här då vaxad är ju denna sidan. Och då får ni det här effektet och ni får ett extra skydd på bilen.
Hur gör jag då? Hur gör djur, som man brukar säga? Om ni nu ska vaxa er bil eller husbil eller vad det är. Och så finns det ju mängder med märken och tillverkare och medel och grejer. En del kanske är bättre, en del är lite sämre, en del är tungjobbade och så vidare. Jag kan säga så här. Om ni nu ändå har köpt en husbil som kostar x antal många kronor, varför inte i så fall hålla den snygg och fräsch och göra poleringen och vaxningen? Jag är helt övertygad på att ni kommer att ha råd att lägga lite extra kronor för att få ett bra medel. För ni ska ändå göra jobbet och då kan ni göra det med bra grejer som ni vet blir resultat och som blir hållbart längre tid. Och sen håller ju själva husbilen också ett högre värde. Jag tänker nu då polera den här sidan. Ren är den som sagt var och den ska då poleras. Och det finns ju två sätt. Antingen så tar man och investerar sig i en polermaskin som jag har gjort. De ligger på ett par tusen kronor. Finns olika fabrikat. Det här är Seal Clean heter de. Det är en smidig maskin där jag kan ställa exakt vilken typ av hastighet jag vill ha. Jag brukar ligga ungefär på 2 när jag polerar. Det finns ju även upp till 6. Men jag brukar ligga ungefär på runda slängar mellan 600 och 800 eller någonting varv ungefär. Och börja försiktigt i början och öka lite grann efterhand. Som sagt var. Jo, där har vi den i alla fall. Om man inte nu vill skaffa och investera i en sån här polermaskin men ändå vill ha ett bra resultat, ja då finns det ju såna här applikatorer, polish-applikatorer. Autoglym säljer de här i 2-pack. Och då får man ju självklart då polera för hand. Det gjorde jag på vår första husbil, eller vår förra husbil Knausen. Då hade jag såna här applikatorer, så gjorde jag hela bilen för hand. Och det tog mig i runda slänga 5 arbetsdagar. Nu så använder jag ju min polermaskin och nu är jag nog nere på gissningsvis en 30 timmar eller någonting är jag. Medan då med den här så var det ju minst det dubbla och jag var ju mycket tröttare i armen. Men vi ska nu använda ett medel för att polera och jag använder denna. Det är Autoglym också, Super Resin Polish. Ett väldigt snällt polermedel. Det är svårt att misslyckas med detta. Det tar bort oxideringen, det tar bort små, om vi säger att ni har några märken och grejer. Det kan ju vara så att ni har något som inte har försvunnit när ni tvättar det. Små märken. Det kan ju vara att ni har skrapat emot. Här ser ni lite grann, här är det något grönt som har skrapat emot. Här kan vara en sko eller någonting, har inte försvunnit. Går du lite närmare där Lena så ser du det lilla märket. Det kan ju vara så att man har skrapat emot med någonting och det har inte försvunnit tvätten, men det kommer poleringen att ta bort. Så nu ska vi polera med det här Super Resin Polish. Och som alla Autoglyms produkter, vi skakar lite grann först. Och sen så ska vi börja polera. Och jag använder min maskin. Oj vad mycket det blev. Ja. Men. Får ta lite fint och försiktigt i början. Och sen så tittar vi på hastighet. Börja lite fint och försiktigt i början. Och den här är isolerande så att det blir inga ringar. Vi tar för fint här. Där hade jag ett litet märke där i lacken som försvann nu. Sådär. Nu har jag tagit bara hälften ungefär och jag har gått från olika håll och vinklar. Och jag har inte tryckt på någonting utan den har bara liksom, maskinen har fått jobba. Och då undrar man så här, ja men hjälpte det här någonting? Ja, nu började jag med en helt ny trissa. Titta på hur den ser ut. Det är det som satt i lacken som jag har polerat bort. Det här svarta. Och det är det som är oxideringen och skiten och smutsen.
Nu ska jag vänta några minuter här vid och sen så ska jag buffa av, så ska Lena som håller i kameran få känna efter om det är någon skillnad. Nu har det gått ungefär 10 minuter, 12 minuter kanske. Och polishen som jag nu har polerat och hela ytan där vi har nu torkat, och då blir den absolut jättelätt att plocka bort. Det blir nästan som damm blir det om man har gjort rätt. Som sagt då, är det fortfarande trögt när man polerar bort, då har man antingen haft för mycket polish eller så har man inte låtit den torka helt enkelt. Men här har jag en mikrofiberduk. Lära ett litet tricks här vid för att kunna utnyttja. Normalt sett så kanske man ser det här att man gör så och sen så kladdar man på det här. Och sen är det den ytan. Men så har man mycket yta som inte används. Men lite tricks. Om ni viker den så har ni en sida där, en sida där, en sida där, en sida där. Och sen så vänder ni helt enkelt på den och gör samma sak. Så, då har ni en sida där, en där och en där. Och då kan ni använda maximalt yta utav en mikrofiberduk som sen går att tvätta också. Om man inte bara använder sköljmedel i 30 grader så kan man tvätta dem här. Men nu ska vi ge oss på den här ytan som vi nu har polerat. Och filmar du där lite Lena så kan man nästan se att det är inte riktigt blankt, utan du ser att det är någonting som sitter på ytan. Jag vet inte om det syns Lena? Det är svårt att se. Jag ser det härifrån när jag ställer det härifrån så kanske du ser det i lyset. Så ser man kanske att det är liksom, ja, man kan nästan göra lite streck i det helt enkelt. Men nu gäller det att buffa av och det här försvinner hur lätt som helst. Ingen ansträngning alls. Jag kör med mikrofiberduken fram och tillbaka här i cirklar. Och helt enkelt buffar av den ytan som jag nu har polerat. Sådär. Och när ni polerar så gör en yta i sänder. Och sen så fortsätter ni efterhand så att ni inte polerar börjar längst fram och sen fortsätter. Och sen 4 timmar senare så börjar ni buffa av. Utan gör en yta och då vet ni också att nu har jag gjort denna ytan och gjort den ytan. Då vet ni att ni inte missar någonting som sagt då. Så där är det avbuffat. Alltså det var inte speciellt svårt att plocka bort det. Du kan ju titta här nu Lena med kameran och sen i där så ser du att det speglar sig ifrån trappen. Så att, och nu är vi ju bara poleringen. Och nu kan vi fråga Lena så här vid då, om du räcker med kameran Lena. Och så vill jag se nu tar du handen, här nere har vi inte polerat och sen så drar du handen över. Ja. Är det någon skillnad? Ja, det är strävare det. Det är skillnad är det? Ja, mer polering. Om det är nu så att du inte har sån här maskin då, som jag sa innan så kunde man ju polera med en sån här liten applikator. Och det är samma princip där. Och det kan vara bra att ha en applikator ändå, även om du har maskin. För att det kan ju vara ställen där du inte kommer åt med, som till exempel här uppe. Här är det ju väldigt smalt och här kommer man kanske inte åt. Då tar jag lite medel, viker den så. Och sen cirkelformade rörelse. Så gör jag samma sak här. Jag polerar. Inga konstigheter alls. Det var så här jag gjorde på knausen vi hade innan. Nu gjorde jag så här på hela för hand. Och det tär på handleder och allting. Men det blir ju väldigt fint resultat. Det blir ju alltid lite bättre när man kör med en polermaskin. För att den gör ju jobbet åt dig. Här är det ju så att du får jobba med handleden. Men en sån här applikator kan vara ju bra om det är svåråtkomliga ställen helt enkelt. Sådär. Och med det här medlet så är det svårt att misslyckas. Alltså det här slipar inte på det sättet eller på något. Det är snällt medel, funkar jättebra, lätt att applicera, lätt att ta bort. Så det kan jag starkt rekommendera. Sådär. Någonting sånt ja. Ja. Nu är det ju avbuffat den här ytan. Nu är ju den här ytan färdig, polerad och fin och så. Och då ska vi ju ta och skydda denna.
Och jag tänker visa 2 stycken produkter som jag kan använda. Som jag tycker är väldigt bra, som är ett vax. För nu vill vi lägga något skyddande uppe på detta. Självklart så finns det ju lite skydd i polishen. Men vi vill ha liksom ett skyddande yta uppe på den här. Så sitt kvar så ska jag hämta de grejerna. Nu är det ju, egentligen skulle jag gjort hela dörren här nu och fått färdigt här Lena. Men nu för att visa lite grann hur jag gör så ska jag visa. Det finns 2 stycken medel som man kan tänkas använda som är vax. Det ena heter Extra Gloss Protection. Ganska enkelt att lägga på. Jag använder en sån här polerduk. Sån här. Och skakar alltid. Lägger ut en liten klick för det är så drygt är det. Så. Och så helt enkelt så stryker jag ut detta åt ena hållet först. Över hela ytan och sen åt andra hållet. Behöver inte polera in utan bara lägga på så här. Nu gör jag bara hälften. Så. Nu har jag gjort den hälften där vid. Och det andra medlet som jag har använt mest faktiskt. Som är lite mera, vad ska man säga, lyxmodellen. Den heter UHD-vax. Ultra High Definition Vax. Och den här är lite grann som ett hårvax kan man säga. Och den här ger ju ännu bättre, det är ett ännu bättre vax jämfört med den andra som jag precis visade, Extra Gloss Protection. Båda är väldigt bra. Detta här är mycket dyrare men mycket bättre. Där har du i alla fall ett skydd i mellan 6 och 12 månader på detta. Och det kan du sen förbättra genom att till exempel spraya på någonting som heter Ceramic Spray och sen bygger du på hela tiden och använder de olika autoglymprodukterna för alla lämnar rester efter sig. Och då använder jag en liten applikator så här. Och sen så masserar jag i cirklar. Runt hela. Det är inget tryck, ingenting utan låt själva applikatorn göra jobbet. Och sen polerar jag in det så här. Då tar jag den andra sidan som jag inte tar Extra Gloss Protection. Så. Jag vet inte om det syns något Lena i kameran när man lägger på det. Det är svårt att se. Ja, ja. Sådär. Då har jag alltså lagt på UHD-vaxet och Extra Gloss Protection. En på varje sida här vid. Och nu kan jag inte bara ta och buffa av detta utan då måste jag vänta i alla fall en halvtimme minst i alla fall. För det här medlet det måste torka och sen härda det och alltihopa för att få det här skyddet. Så om en halvtimme ungefär då kan vi ta och buffa av och då kan vi se skillnaden. Jag skulle nog säga att du lär nog inte se någon skillnad genom att känna med handen på dem. Men däremot så ser du hållbarheten är ju betydligt högre med UHD-vaxet. Det skulle jag nog säga. Men vi återkommer om en liten stund. Ja, nu har det gått faktiskt lite mer än en halvtimme faktiskt. Har det gjort. Och ja, Lena, om du ger mig kameran så får du känna efter. Är det någon skillnad du då? Ja, det är inte så strävt. Nej, men ta längst längre ner där det är inte polerat. Ja, men där är det strävt. Strävt där nere säger du? Ja, men det känns strävt. Här glider det liksom. Är du nöjd med resultatet? Ja. Innebär det att jag får fortsätta? Ja. Ja. Jag har ju bara resten kvar. Just det. Ja. Så det är bara att fortsätta. Ja, så här gör jag när jag polerar och vaxar min husbil, eller vår husbil. Ja. Ja. Och jag säger det igen, så här gör vi. Det finns 1000 andra varianter och andra medel och andra märken och alltihopa. Men är det så att ni ska göra detta en gång om året eller vad ni nu gör, så använd riktiga grejer så kommer det att bli mycket lättare för er. Eller vad säger du? Det tror jag också. Mm. Jag är glad att jag slipper. Du gör det. Ja, jag gör det för att jag tycker det är kul. Ja. I och för sig, det är jobbigt är det, men det är kul och det ger resultat. Och det ger bra resultat. Så att, skulle det nu vara så att ni stöter på oss när vi är ute och kör på vägarna så ni är helt välkomna att komma och kladda på bilen. Så var det väl de gjorde med knausen när vi hade polerat den. Vad är det, 3 år sedan vi polerade den och gjorde jättepolering. Men då gjorde vi det för hand, ingen maskin. Så att, och då var man och kladdade på vår bil och ville se resultatet helt enkelt.
Ja. Men om det nu är så att man vill köpa sådana här Autoglym-grejer, var går man då, Lena? Vet du det? Ja, nej, det vet jag exakt inte hur man får tag på dem. Nej. Var finns de? De finns i välsorterade Mekonomen bland annat. Ja. AD Bildelar tror jag också har dem. Och de går ju självklart att beställa på internet också. Autoglyms produkter. Och det finns mycket mer än vad det vi har visat här idag. Men är det så att man vill bara göra det jobbet jag har gjort så räcker med de produkterna som jag har visat helt enkelt. Ja, så är det. Blir vi något klokare på detta då? Kanske. Ja. Nu kan till och med Lena polera husbilen. Jo, det kan du visst det. Hoppas ni har haft någon glädje av den här filmen och sett hur jag gör. Ni får göra precis hur ni vill på era husbilar eller personbilar. Så här gör jag och jag är jättenöjd med resultatet. Så från denna gång till nästa gång, ta hand om varandra ute, kör försiktigt och ha det absolut bäst.